Tog jag nej, det var ju han jag tog bort claimet ifrån. Goddammit, jag är dum i huvudet! Nej! Varför sa ni inte till mig? Det gick ju det rädda livet här på mig. Problem är att komma in i den kristna världen som en muslim om de inte är riktigt ostabil. Och just den här delen brukar vara relativt stabil. På grund av den enda anledningen att de hatar mig och mitt rike, Tunisien. Varför ska ni hata vi muslimer bara därför vi är ärkefiender så här historiskt sett på grund av att vi har bråkat som med varandra? Sen att vi använder religionen som en anledning, men det är ju bara på grund av att... Ja, det är ju precis som jag gjort på de här andra fel religion, nu går jag över och tar över. Nu får jag mer pengar. Sen att folk är så dum och tro på, det är ju en helt annan grej. Gud, titta, jag har så med points i militär, men fortfarande kan inte utveckla den tekniken. Jag kommer förlora min armé om de inte... Åh, de marscherar rakt emot mig. Det finns en chans att vi måste börja hyra en massa mercenaries som de troligtvis har gjort. Om vi tar Gud på vår sida. Eller hallå, eller vad nu... Åh, han är ju bra general ändå. Åh, då fick jag ingen minus modifier heller. Åh, jag blir krossad. Åh, jammer i Tunis. Men, bad jag går ner hit, eller? Goddammit, jag kommer förlora armén på grund av det. Vi måste bygga en massa mercenaries. Så det där kommer lösa problemet. Det är jättedyrt, jag kommer ta en skuld. Men det är ju ingen skillnad, för om vi vinner det här kriget kommer det se riktigt bra ut för oss. En väldigt lång tid. Bara vi lyckas ta oss upp hit nu. Vi har ett fort här som ska beskyddas. Vi kan recalla den, gubben. Vi kan ha en här som smörer för turken också. Hoppas de blir riktigt starka och kan vara min granne. Liksom bara, tjenare trots, vi är polare vi. Bygger ihop här med Mercenaries. Jag kommer ta massa lån, men som sagt, vi kommer bli jätterika här med att ha det här ett stabilt område. För vi ska alltså vänta och bygga upp en armé för att döda Algeriet och vänta in rätt tidpunkt. Och för tillfället är det inte rätt tidpunkt. Kan jag typ göra en general som är bättre? Åh gud, han var mycket bättre. Great. Disagreeing advisor. Ja, men du är gratis points, så säger inte jag nej till. Titta, nu kan vi krossa dem för den är starkare med. Men vi ska bli färdiga med mercenaries, för vi har några till här. Hur många till bygger vi? 2 units. Jag tror inte vi behöver bygga den sista faktiskt. Vi kan ta bort en av kalleriet. Vi bygger den sista här och så börjar krossa vi dem. Och då ser vi att vi krossar dem igen och sen ockuperar vi. Se, vi förlorar inte riktigt än. De har lite årskor, men de kommer snart bli utrotade, så inget bekymmer. Speciellt när vi har en mycket starkare med som vi har nu. Kommer jag bli bara färdig? Så bra. Vart är ni era gäller? Ska ni ha den eller? Bra, ställ er där. Det kommer jag få en minus modifier nu. Jag gillar det här. Ser du porträttet? En vänlig by. Ser det ut som att det finns någon väldigt, ja, europeisk by här? Nej. Kom igen, 14 000 mot de här, en bättre general. Krösser dem. Ta ut er hämnd. Ja, det var jättebra. Vi krossar dem faktiskt. Går hit så gör vi carpet siege för de var deras soldater. De kommer bygga mercenaries där, men då kommer vi troligtvis hinna dit. Innan de hinner göra någonting. Ja, ja, det får kasta vad det kastar vi. Jag kan ta några lån. Jag har inga bekymmer med det överhuvudtaget. Var vi vinner kriget? Titta, den jävla prästgubben som sitter och skriker. Men han försöker göra ett sunni, ju det jag vill ha. Ja, det är mitt... Förstör jag för mig själv igen. Du ska fort marschera hit när du tar över. Gud, jag hatar att kolla det här. Det är mycket trevligare att se så här, för det blir mer färg liksom. Det blir inte lika tråkigt och coolt att spela annars. Jag menar mer, men jag brukar störa mig brutalt mycket på det. Liksom, man vill ju se någonting, inte bara dö i färg. Jag kan faktiskt marschera hela vägen dit, all ärlighet. Du marscherar ner, men ni marscherar upp. Det är alltså en som ska ockupera. Det viktigaste är att vi dödar armén. Med all ärlighet, men kom fram först. Bra, vi tog ett lån på 60 guld, jag bryr mig inte. Jag gatt hemt. Han är inte dit i tid. Det är det igen i alla fall. Och så springer ni upp dit. Och sen är hela deras armé krossad. Jag visste att de har ett fort där, så vi måste skicka ner en större armé. Men sen kan de inte göra någonting mer. Och då kan jag ta bort mercenaries under 10. Jag har ingen manpower heller, okej, jag behöver mercenaries med det. De här två kan gå ner hit. Här är mercenaries, det är bra. Då tar vi bort er för att känna någon krona plus. Då skickar vi ner er så länge. Det borde vara tillräckligt för att ta över siege. Gör vi er vassal så tar vi ert landområde. Sen har vi ganska behörigt. Jo, jag kan tänka mig att de här byarna vi såg, de kan finnas här uppe. Det känns något reasonable. Men annars inte... Ja, jag vet inte, ni kanske köpte emot mig på det här. Men jag vet inte. Tunisien, det har väl varit ett populärt resmändamål. Men jag vet inte, jag har inte varit där. Egypten brukar vara, men de har ju Nilen här, så det är faktiskt helt reasonable att det skulle kunna se ut någonting påminnande av det. Nej, det dog för mycket folk. Vi klarar inte av att ta siegen. Åh gud, vad törstig man kan bli. Ja, det är för helt ursäkta, men det är väldigt varmt att bo här nere. Alltså gud,
Jag vet inte om någon av er har spelat Mount & Blade, men jag menar, ta det här spelet och så typ sätter ni ihop det med Mount & Blade och den krigsföringen, och sen typ Total Wars karta med det här med mekanikerna av och styrelandet, hade typ, och sen nästan Crusader Kings för inrikespolitiken, bara hur man manipulerar. För tänk vilket bra spel med det skulle bli. Det skulle typ vara dyrt som in i helvete och ta jättelång tid att utveckla, men alltså det var otroligt. Bara själv leder armén, spring in där nu, jag stannar här bakom trät och röker pipa och tänker på bättre tider. Nu allmänt är ett svin, för det brukar jag vara bra på. Undrar om jag kan göra bara i den här peace-dealen och få dem att både ge mig allt land och ge mig dem som vassar. Jag vill inte ta... Nej, jag måste göra det i två separate piece. Jag måste ta över det, göra dem vassal och sen göra en piece att jag tar allt deras land. Sen kan jag nog tvinga mig. Jag har aldrig haft vassaler som mitt muslimland, så det kan faktiskt sluta väldigt bra ifall jag har tur. Ja, ni hatar ju mål, så att jag fortsätter att smöra för er så kan jag typ ge något giftermål. Och ni typ blir, ja fan, vi är polare, vi tror oss. Så släver ner för er tillsammans. Det roliga är att titta här. Det är helt sandigt här och dött, men det finns väl något träd någonstans. Men tänk här då, här är ännu sandigare och dött. Alltså. Och jag tänker det är länderna som finns här normalt idag, för det är ju ett par länder här. Men shit fucking hell, vad vet jag, de kanske överlever med Central-Sahara. Ja, det kanske inte så mycket lätt att bo på kusten. Du kan stanna där. Har vi problem med rebeller? Är de här så blir vi självständiga. Det löser vi så jävla. Vi är färdiga med kriget! Pause. Oh, ja. Tjenare Fessa. Jag har ett förslag till dig. Jag tänker inte ta något land, men ni ger mig all makt till ert rike. Och så ger ni upp all claim ni har i mitt land. Och så ger mig lite pengar. Ingen vill grejer på, men det är helt perfekt. Tack. Och så blir han här då, så folk tycker bättre om mig. Kunstig anledning, men mercenaries ska vi döda det första som händer. Så. Inga mercenaries, perfekt. Just det, jag har ett lån. God, det måste jag betala tillbaka. Repay lån. Ja, det kastar pengar, men det bryr jag mig inte om. Gud, jag fick ganska mycket war exhaustion. Inte undrar på att de är lite griniga på mig. Sen ska vi göra peace deal för dig också. Vi får vänta in vår gubbe här med höghatt. Protect against Portugal. Have a larger och equal army. Ja, men det kan jag tänka, för Portugal är ju rival och han vill vara starkare än oavsett vad. Så nu kan skicka hit. Sue for peace. Ge mig exakt allting och massa pengar. Ingen blir griniga på mig än. Märkligt nog så har ingen blivit det. Kan vi typ force en religion innan? Nej. Så. Pang. Vi har nu byggt ett väldigt starkt rike. Om jag är väldigt stark så menar jag i alla fall bättre än helt vetlöst. Jag antar att det är en början. Ni kan kanske känna med mig här. Men ni förstår liksom min strategi här bakom. Och ni är lite kanske en halv på mig. Lite. Nu måste jag ju få ihop en jättemö manpower här, för jag ligger under. Det här blir ju så bra med våra irriterande militärgubbar här. Ni får inte komma under 30% i alla fall. Ni får lite loyalty ifall jag gör det. Ni förlorar loyalty. Men 2000 soldater behöver jag. För de bara armerar mycket fortare. Det här kommer jag inte kunna ta någon botan. Nu har vi i alla fall ett någorlunda bättre rike. Tunisien är mitt och de här är mina vasaller. Bara kolla här. De gör allting jag ber dem. Och gör de inte det, ja, då slår jag ner dem. Designate Mars är nästan. Vi skickar hit någon som smörjer fram bara så vi har en VR vasall. Interaction, vad kan vi göra med dem? Place a local ruler in force religion. Sätt en släkting på tronen. Turken vill allians, jo! Jag har turkerna som allierade, jag har vunnit spelet och ja, de kommer måla kartan, en färgburk. Det var här de var griniga, eller var det här? Ja, det var här. Gud, kan du supporta så många soldater kan ni, men ni måste vänta i kapital. Varför går jag bak? Kan det vara därför jag håller på att integrera massa och bygger ihop arméerna igen? Turkerna vill gifta sig, helt underbart! Oh! Jag både gifte mig och blev allierande turkar. Jag kan ju lika gärna stänga av nu, för vi har redan vunnit hela spelet. Ni måste bli av med allians med Marocko, eller så måste Marocko bli krig med Portugal, så jag liksom får tiden gå in, för de är relativt starkare med. Jag kan få upp mig till 17, det kommer kosta lite pengar och ingen manpower till tillfället. Men när vi väl får upp det, de här bidrar jag också med en reasonable stora armé när de väl har tejpat ihop landet. Jag vet vad jag ska göra! Om jag inte känner mig tillräckligt stark för att gå upp här, nu lyssnar ni fan på mig, annars dänger jag ner och kastar ut skärmen genom fönstret. Det kommer jag nog göra ändå, men vi får pengar då! Vi tar Fessa här, eller de här. Och så tar vi det här kolonisationsidéerna, expansion.
Och så gör vi en koloni här. Och så ockuperar vi ner i Afrika och plockar. Och så alltså, plockar vi hela Shanghai och allting. Då får vi jättemycket pengar och jättemycket soldater. Och har vi styrka då, vi kunde slå ner de europeiska. Vi bråkar inte med Frankrike idag. För jag menar, ni hör ju själv. Bråkar med Frankrike. Nej, jag tänker inte ens avsluta meningen. Jag vill inte få en stor jävla stövel rakt in i Turinet tillsammans med en kanon som spränger över på mig. Och då är det bara att han leker lite med mig. Jag vill inte ens tänka på tanken. Kommer ni typ göra revolt snart här så jag får slå ner det eller? Kom igen, det här nästa månad kan det bli. Det är en 10% chans. Nej, 3,3% chans. Average 2,6 år så kommer det bryta ut. Men för tillfället gör det inte det. De här behöver inte riktigt bry oss om. För tillfället i alla fall. Öj, vi har slaver! Oj, ja. A tweet but demanded increased sharply in the late 1600s century when they offered the cheapest resource of labor in European plantation in Americas. Jo, det känner man till. Slaver har varit väldigt populärt utnyttjat genom årtusenden. Men vad ska vi ha slaver till? Ja, vi kan väl ha slaver som ska... Ja, det är de jag ser ut vilket. Jobbar på våra plantager antar jag, men det växer ju ingenting här. Vi kan odla sten kanske, men... odla sten. Nej, du stannar där. Vi ska ha turker som är nonstop glada på oss. De får aldrig ens tänka på att inte vara glada på oss. Det tycker inte om mig på grund av att allierade och turkade blir inte det. Vi kan till och med kanske hoppa på mameluckorna när vi har turkarna med oss och bara liksom kapa på oss en fin bit här ner och döda Etiopien och allting. Men så länge så har vi en fin stabil poäng här. Punkt. Whatever. Vänta, vad gör Sverige under tiden? Försöker ni redan bli självständiga? Skottland, ja, det var, ni valde ett bra val av allierade där. Fjolla! De får 10 implants, eller så blir de helt o... Alltså, så länge det inte kommer över 80 så är det lugnt, så jag bryr mig inte och jag vill inte spendera pengar för jag behöver bygga upp en ny armé, men jag vill liksom få upp till 10 000 soldater innan jag ger någonting i huvud taget, så vi får väl helt enkelt vänta. Framförallt så vill vi bli ner den här jävla revolten, så kan vi tänka på developer. Oj, där kommer revolten! Och där var den färdig, så nu behöver vi inte bry oss, och nu behöver vi mer manpower. Åh gud, vi kan utveckla teknologin. Åh, vad dyrt det var. Vi kanske borde bli lite oreligiös. Oh god, vi ligger så efter. Vi ska sitta och bråka med europeiska länder. Alltså, vi måste ha kolossala med bra idéer och en jävla fall hyfsad gubbe som rider på hästen och säger vart armén ska marschera. Oh god. Har vi ens planerat det här? Fortfarande för dåligt. Vi får bli mer religiösa. Vi har väl moralen i alla fall, men det enda vi har. Vi kan få dem att betala med mer pengar ifall jag vill också. Vi behöver ett embargo än, för det gör jag inte ens. Vi blir en kår för det. Aragorn, vet du. Aragorn kommer. Jobb med alla barn. Jag behöver 17. Det var ungefär 17 innan jag parade upp också. Men vi måste ha större än 17. Jag bygger 5000 till. Jag menar, jag slog nyss ner i revolt och förlorat. Det är det jobbiga när du är väldigt liten. Jag borde kanske investera points på typ developer mer manpower. Men Tunisien är ju relativt väl developed. Men jag klickar här får jag 250 mer. Det var ganska klent här. 375 mer. Och det är därför de här styr här och ger mig mer soldater. Det är ju bra. Har vi ens tänkt igenom det överhuvudtaget? Behöver vi ministern? Ja, vi vill ha den där extra pointen. 4, 6, 7. Ja, det är väl bäst att vi går först på teknologin. Jag menar, är det någonting vi kommer göra så är det döda folk. Och är det någonting som kommer hända när vi döder folk? Ja, det är att vi kommer bli döda då folk samtidigt. Så, ja... Om man typ skulle kunna sälja sån här lite lik på en sån här festival, typ putt i parken, liksom köp... Fessa, men jag kan ju gifta mig, ni är ju alltså ingenting att säga till. Ni blir bara glada i mig. De är elfenben där. Finns det elefanter här? Kanske finns, jag har inte en aning, helt seriöst. Det finns i Afrika, men jag vet inte ifall det finns specifikt i Nordafrika. Men jag tänker inte ens ta en poäng här. De finns kanske inte där. Jag har inte blekast aning. Jag bor här uppe. Jag har inte mycket erfarenheter av vad som händer här nere. Merchant... Jag kan inte förlora merchlisten, det struntar jag i. Det tänker jag att göra. Det är det andra som håller ihop det. Merchlisten är det här som du styr hela marknaden. Tjena, jag vill bara sälja såna här jävla swagways och säga. Håll käften, det heter inte swagways, det heter hoverboard. Och han säger, vad är det jävla hoverboard? Tror du att han kan flyga eller? Tror du att den där jävla rullande rullatorn har ett par jävla New York-kallingar på sig? Nej, just det, så höll käften. Om den flyger inte. Ja, men den har ingen jävla rappa jojo-swag, så försök inte. Och så typ slår vi ner varandra och sen någon som kommer in där och döper ett swigway. Gud. Jävla entreprenörer. Vi ska inte ha entreprenörer i det här jävla landet.
Helvete. Tror du att jag blir en ond monark som ska bringa mänskligt linande på hela världen? För att jag skulle sitta och bråka med entreprenörer? Ja, troligtvis, för det lever vara huvudsaklig inkomsten. Alltså, vi kan ju skicka iväg er som pirater för att vara irriterande någonstans, men ni kan väl protect the trade i Tunis då, så jag kanske tjänar ett öre mer i månaden. Det är väl alltid någon effektiv summa. Hur går det för mina kära turker då, som ska göra någon nötta och vinna hela världen åt mig? Har ni attackerat någon här på nyligen? Ni attackerar igen nu? Jaha, ni... Varför ni krig med de här jävlar här borta? Hur blir ni ens det? Är ni allierade med Frankrike? Frankrike? Jag skiter i er turkar. Men Frankrike? Hur i helvete blir ni allierade med turkar? Vad fan gjorde ni för en del? Har ni erbjudit om en årsförbrukning av bagatter och grodben? Eller vad fan gjorde ni? God fucking damn it, jävla fransmän. Okej, okay, nu har vi Ottomans och Frankrike. De två mäktigaste nationerna som existerar. Och de är allierade med varandra. Det är väl skönt att jag är allierad med någon av dem. Åh, oh, shit. Det är ju helt jävla insikt. Bup, bup, bup. Jag hör din jävel. Mm. Jag måste bryta nacken om mig själv och dö. Och sen bryta nacken om mig så, för han är helt inkompetent. Tax income loss. Ah, jo, tack. De här jävla gubbarna tog mina pengar. Kaffelia. The title of Caliber was bestowed upon Sultan and demonstrated its importance not only to the political leader but also as our inspirational leader. Mm. Den säger här religiös jävla dret alltså. Varför har vi inte det i Sverige? Viking-titel? Vart är de på väg i revolt nu? Gud, då har jag verkligen råmen till revolt. Kan inte du typ ställa det för en stund? Liksom varver ner lite grann. Det finns en provins som är grinig, va? För jag menar, om vi kan ta ner 80% på att du bara står där. Yes, det kan vi göra. Det är bra jobbat det. Förtryck människor med soldater. Vi måste ge det uppror mot sultanen i Tunisien. Han har förtryckt Volby alldeles för länge. Jag är inte rädd för någon jävla armé. Vänta, här kommer den stora armé. Jaha, de existerar alltså på riktigt. Jag kan alltså inte vara stor i käften längre. Någonting hette med Portugal. Är de ett krig och en armé dog eller? Ja. Det är nu our time to shine is, men vi har inte byggt upp armén än. Ja, alltså jag köper mercenaries vad jag vill. Jag menar, de här i krig med de här jävlarna. Vem vinner? Ingen verkar ju ockupera ingen för tillfället. För jag tänker, om vi hoppar på nu, vet du, vi får inte ett bättre läge. Och vad äcklig det svin som hoppar på dem i ryggen. Jag menar, Portugal och vilka krig med varandra. Vem har kommit över till vem? Jag ser ju ingen som ockuperar det här. Portugal blir ockuperad av... De var alldeles för starka för mig för tillfället. Men det är bra att Portugal i alla fall börjar bråka med dem. Visa sitt distrust och att ni ska få något där inne. Ni ska gå hem när det blir krig förresten. Kan man ju det så att det förlorar helt proper. Manpower needs to recover. Ja, men helt seriöst, det måste jag. Vi måste få upp 90%. Vi kan inte kriga förutom det. Eller förutom det. Förrän vi har gjort det. Mm. Kan vi köra en megaspeed? Tror du att spelet kommer krascha? Det kommer krascha. Jag ser mitt skägg växa från frugan. Mina naglar flyger iväg. Jag hittar inte ens klipporna mitt tåg. Åh nej, nu växte det in i öga på henne. Du är en grinning på mig också för jag råkar peta henne i öga. Vad jävlar, nu blir det... Nu blir det bärtshoppa resten av året. Åh god, jag kan inte posa, det går för fort. Recall. Åstra, men jag bryr mig inte om er åstra. Ni har inte bekymmer med överhuvudtaget. Kan ju jag kan orka inte göra för grejen om vi inte typ får in en sån här jävla religiös gubbjävel. Nej, vi får inte. Nej, då kan vi lika det så fort ja. Mm. 90%, det är alltså 14 000 då skulle jag säga. Och nu dog den här med hemmet den andra. Vad fan med hemmet? Vi skulle ju ha en cool allians här med turkarna. Ja. Så ja, det är bra. Vi är turker, vi är polare, vi vet det. Hur mycket tycker ni om mig? Har ni trust för mig? Vi har inga favors. Det har 3 år på grund av att det är så svag. Och jag behöver få 10 favors för att kunna kalla dem ett krig ifall de är halvintresserade av mig. Ni blir ockuperade av vem då, sa ni? Kofu? Va? Vänta. Nu får jag kolla här. Vad här i ert liv. Det var ovanligt märkligt. Jag hade varit med om att de är så fjoller här. Fan, de brukar ju slå ner och krossa allting med det här. Speciellt när de har den här mega-alliansen som knäcker av jorden på mitten och börjar grina och har det då. Jag kan tänka så här. Jag vet inte sånt. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful, Granada has fallen to the infidels. The last jewel of Al-Andalus
a beacon of learning is now in Castilian hands. As the Islamic world reels from their loss, Moorish refugees flock to the Muslim city. Ja, det är det här som händer. Jag vet själv när jag tog över Grandona i Spanien. Jag kan typ bara fuck you och slå ner dem. Och då får de Muslim nations will get the Moorish influx. I väntan som ni ser här. Jag menar, teknologi och IDs, lite pengar. Alltså, jag ser ju ingen idé att inte göra det. Ja, det flyger hit folk från att Spanien åt upp det här nu.